Vi hade ju flera olika operatorer som vi kommer ihåg att använda oss av. Dessa operatorer har, precis som ni anar, olika prioritet. Jag tänkte vi skulle ta och utforska det där området lite grann, så vi gör oss ett nytt projekt som vi kallar för 3.6 prioritet. Kopiera det där ordet, för det kommer vi att behöva snarare än vi tror. Lägger till en ny fil, tom fil, med det där namnet. Vi vill använda oss av system. Jag lägger till en klass, pastar in det där. Och sådär, vi är igång. I det här exemplet så vill jag skapa mig tre stycken float-variabler. A är lika med 2, B är lika med 3 och C är lika med 4. Det är tre variabler som jag kommer att använda oss av med oss i det här exemplet. Vi kan skriva ut de här. A är lika med, så använder vi det där sättet för att skriva ut tecknet. Kopiera lite grann här. Programming by copy. Det är nog ett av de bästa sätten jag vet, tror jag. Det jag vill skriva ut här till att börja med är variablerna A, B och C, så vi kan titta hur de ser ut. En play-knapp senare ser vi mycket riktigt att A är 2, B är 3 och C är 4. Nu tänkte jag vi skulle ta och greja lite med de här. Vi börjar med att testa lite olika operatorer. Så det jag tänker mig är att vi ska ta och plussa ihop de här tre och se vad som händer. A plus B plus C. Vad blir det där? Vi kör A plus B plus C och skriver ut resultatet på platshållaren som är plats nummer 0. A plus B plus C blir ju ett uttryck, så vi plussar helt enkelt ihop talen och resultatet lägger vi i den platshållaren där. En play-knapp senare får att det är 9, och det var väl ungefär det som vi hade hoppats på att A plus B plus C skulle vara, det vill säga 2 plus 3 plus 4. Vi tar och testar en annan. Vi testar gånger. A gånger B gånger C, och precis som vi anar. Hur står det till med huvudräkningen? 24 blir ju naturligtvis resultatet av det där. 2 gånger 3 gånger 4. Inga konstigheter. Tar och gör en liten avdelare här så vi ser att vi håller på med något annat. För det som jag ville prata om nu är plus och gånger är ju inte så där vansinnigt krångligt vad det gäller prioritet. Men låt oss säga att vi har A plus B genom C som vi vill komma fram till vad det är för någonting. Vi tar och skriver den rakt upp och ner. A plus B delat med C. Vad blir då det där? Vi kan ju titta. 2,75 blir det. Faktum är att huruvida det här blir 2,75 eller inte, det beror sig på, och det beror sig faktiskt enbart på vad kompilatorn som vi använder för tillfället, vad den tycker att det ska bli. Om vi skriver istället A gånger B genom, eller förlåt, A gånger B plus C, ska vi ha där. Så, där blev det rätt. I det här fallet så har olika operatorer olika prioritet. Och prioriteten som gäller är precis samma som vi är vana vid från de vanliga aritmetriska operationerna. Plus och delat med har högre prioritet än, förlåt, gånger och delat med har högre prio än vad plus och minus har. Så om vi vill skriva ut det där, A gånger B plus C, så kommer vi först att räkna ut gånger, 2 gånger 3, A plus B, eller A gånger B alltså. Och när vi har räknat ut det där,
så gör vi att vi lägger på en C. 2 gånger 3. Och sen när det är färdigt, då sätter vi plus C. Vi kan förtydliga vad vi egentligen menar när vi håller på med såna här. För det kan definitivt ställa till en del problem. Så vi tar väl och gör en ny variant här. Nu använder vi någonting som har en annan operator som har faktiskt jättehög prioritet. Och tecknet parentes är ett av de tecknena som har absolut högst prioritet. I det här fallet så vinner parentesen över gångertecknet. Så även om det står A gånger B plus C, så vi vet att gångertecknet har högre prioritet än plustecknet. Så egentligen borde vi ta A gånger och därefter B plus C. Vi kommer ta A gånger B först. Och när det är färdigt så tar vi plustecknet eftersom gånger har högre prioritet än vad plus har. Men ännu högre prioritet ändå har parentesen. Så i det här fallet så har vi varit tydliga med att det vi vill räkna ut är B plus C först och främst. Och sen tar vi resultatet av det där gånger A. Vi kan se hur det blir i verkliga livet. Vi ser tydligt att, jag ska naturligtvis dra in plustecknen eller parenteserna här också, annars gör det ingen större skillnad. Tyckte väl det såg lite märkligt ut i outputen där. Jag glömt ett. En sån ska det vara. Så, här ser vi då tydlig skillnad på vad parenteserna kan göra. A plus B genom C blev 2,75. Men när vi är noggrannare med vad det är för någonting som vi vill räkna, så får vi ut det där istället. Prioritet är någonting som är ganska viktigt och man vill inte lämna det helt åt slumpen vad som har högre prioritet än annat. Så är man det minsta tveksam om hur det kan bli, men ändå har en klar idé på vad man är ute efter, då är det definitivt parenteser som gäller. Parenteser är ett av de tecknarna som har absolut högst prioritet av alla operatorer. Så parenteser, de gör livet lättare, vill jag lova. Det var det jag ville ta i den här svängen, så tack för mig.